Det är nästan lika vidigt att spela spelet som att veta att jag måste trycka på den där escape-knappen. Men tryck escape-knappen och se vad som händer bara. Stäng av lampan också, du förstår. Nej! Du är dum! Men alltså din sån här... Jaha, jag tror jag hade den. Lykta. Ofta är det bara ett halvt liv. Ja, men stäng av lampan också, Mikael. Vad skitdryg. Jag tittar ju neråt, jag ser ju ingenting. Ja, det är lugnt. Det är bra, du blir dödad då. Utan att se något. Då hör du bara hur det låter läskigt. Ja, det låter läskigt. Kommer det monster så låter det läskigt. Alltså, jag vet inte om jag klarar det här. Alltså jag darrar typ. Men det gäller bara, Mikael, när du har dött en gång av monsterna, då har du insett att det inte är farligt. Noah, kan du titta upp på mig? Jag... Tänd! Tryck escape, tryck escape. Nej, tryck inte escape. Ja. Nej. Du kryper, tänk på det. Nej, det är lik där. Backa! Wilhelm, du någonting! Except we're not getting out of here. How can you say that? Alexander, you beast! Vad viskar du om? Jag säger till kameran att det här är kul. Det är riktigt kul. Nej, något som ska komma? Nej, jag bara tycker att det de säger här vet jag är ganska freaky. Om jag minns rätt. Their skin have been pierced by their own tangled bones. Och just det, var här nere de var. Blood has begun to pour from my eyes and I can no longer... Nej, jag slutar läsa en lapp, det kommer monstret. Nej, det tror jag inte. Det minns jag inte. Jag litar på din minne då. Ja, men... Nej, det ska man inte göra. Ah! Ja, men herregud. Shit. Jag är så rädd. Okej, okay. Nej men ja, det var ju, de höll ju på att prata. Ja. Jag borde inte börja läsa lappen mitt i en prat. Nej. På mig att aldrig mer göra så. Nej. Åh gud, men jag var så övertygad om monstret skulle komma där. Jag trodde det var det. Alltså när monstret kommer, du kommer höra när monstret kommer. Hur då? Det låter. Hur? Det låter. Men allt låter? Ja, men det låter på ett specifikt sätt. Jag kan inte riktigt härma ljudet. Men frök. Det är typ 5000 röster som låter väldigt högt och jobbigt. Shit. Det är han som är läskigast. Det är Mikael som, gör det läskigast. Det är liksom dörren börjar svänga lite, men det läs lite. Om man gömmer sig en garderob, hittar man sen aldrig ändå? De öppnar aldrig garderober. De kan öppna dörrar. Eller vissa av dem kan i alla fall spränga upp dörrar typ. De är farliga. Mm. Jag öppnar dörren och springer in, bara spring in och sen så springer jag in, blundar och håller för öronen så får ni berätta vad som händer. Okej då. Vi kör på. Alltså, nej. Ja, men läst hela texten också där uppe samtidigt. Det var bara någonting som föll, så... Var är han? Jag vet inte, Mikael. Han är ju där. Ja, han är någonstans. Och frågan är om det är en han, det kanske är en hon. Ja, men det är ett freaking monster. Jag kommer inte bry mig om använda rätt pronomen just nu. Det är liksom, det lägs ner på min prioriteringslista. Den det... Nej, men det är bara de som ramlar ner konstant. Inget händer, Mikael. Fast nu kommer det igen.
Hörs det något? Inget händer. Men kolla bara. Ja, jag tänder. De där stenarna som ramlar ner. Där är nere i högra hörnet. Släck. Vad händer? Det är monster, den är där borta. Han är där borta. Han är där borta. Ta bort lampan, Mikael. Ta bort lampan och kröp. Jag väntar. Ta det lugnt. Ta det lugnt, fucking jävla tack. Där, nu ser du honom. Ja. Nu är han där. Ja. Det är lugnt. Och i värsta fall så kommer han springande mot dig. Vänta. Har man plockat upp Kia, dör man, blir man inte av med dem, eller hur? Nej, det blir inte. Ta bort lampan. Men var det där? Ja, det är lånen. Det var inte ens det jag behövde. Det där är någonting som gör så att du får mer HP. Ja. Det står där nere. Liksom. Precis. Men det borde inte vara så läskigt att se om man faktiskt ser monster igen. Nej, precis. Du ser ju nu monstret. Nu dör jag. Ja, spring mot det! Du visste om det där! Nej, det gjorde jag faktiskt inte. För hon satt kvar tills monstret sprang iväg. Och sen satt hon kvar typ en halvtimme till och sen började hon gå. Kommer monstret dyka upp snart igen? Efter hon gjorde det. Det där var väl det stället hon såg monstret första gången? Ja, det var, jag tror det säkert var. Jo, men det var det var faktiskt första gången. När jag har svårt att tänka mig att det inte är så skriptat på området för första gången. Så här är inte dessutom. Det är bra, Mikael. Det borde finnas en sån här easy mode där man ser vad man ska ha näst liksom, till nästa quest item i alla fall. Ja, det kan du föreslå. När de gör någon uppdatering på spelet. Vin säger custom game. Jag vill gå från början. Och så skulle... Jag hatar liv. Det är sista grejen. Det är det som är det jobbigaste. Om det bara hade varit liksom, ja, hitta en grej. Men det är ju såhär, gå omkring och leka. Det är inte kul. Några det är inte kul. Det här är ett långt, det här är spelet ett långt himla fetch quest. Det är som att vi har WoW. Sånt här är ju enkelt. Alltså i vanliga fall är sånt här enkelt. Där man inte behöver vara rädd. Och för då kan man fokusera på att, ja, att metodiskt och lugnt gå och ta saker i ordning. Men här är så här, den här dörren var stängd, nu är den inte den här stängd. Nu är galet monster för att mörda dig, nu är det mörkt. Nu är det sanity. Herregud. Jag måste kolla på kort Erik. Ja, jättekort. Skönt. What was that? Vad var det? Det lät mest som en... Det var Daniel som sa, what was that? Vad han sa? Jag tror det var Daniel. Fast det lät som du kom utifrån. Du har det. Nu har jag allt. Nu har jag allt. Ja, nu har du allt. Ska jag köra på hennes teknik och bara kuta? Ja, men hon ja, det kan du göra. Pröva det. Blunda och kuta och ni säger åt mig att jag ska springa. Nej. Det kommer aldrig gå. Det kommer aldrig gå.
Oh. Jag har allt som behövs nu. Ja, du ska bara ta det ut i rummet. Ska man inte blanda ihop det på något sätt? Ja, men det skulle han göra i laboratoriet. Nej, jag har en chemistrypott. Ja, men... Måste jag göra det i laboratoriet? Ja, du behöver göra det i laboratoriet. Det tror inte jag. Ja, det behövde jag göra. Jag vill inte i laboratoriet. Jag är jättemodig. Du är jättemodig. Tänk på hur ont jag har i halsen. Erik har ont, Erik har ont, Erik har ont, Erik har ont. Rädda Erik. Erik har ont, Erik har ont. Gå långsamt. Spring! Kom till dörren. Ah! Där, spring. Pappa! Ah! Vad är det där? Jag såg någonting i dörren. Såg jag någonting? Eller så inbillar jag mig. Du bara inbillar dig, där är trappan. Jag såg ingenting. Var beredd att springa. Såg ni? Jag såg ingenting. Jag såg ingenting. Jag tyckte mig att se en stor kloförsedd hand. Mm.